Hallå där, Skoffert här. Swedek och jag spelade ju in ett avsnitt för ett tag sedan här och det blev lite långt så vi kapade, men här kommer fortsättningen. Så, då ska vi se här. Än så länge har jag inte gjort någonting i det här avsnittet. Det är jättebra. Så, sätter jag facklan här och sen slänger jag på en grind här lite. Det var ingen grind. Där har vi grinden. Nu får jag ta bort den igen. Här måste jag fylla på med möbler också. Fylla på med möbler? Ja, mitt hus. Jag har ju bara en soffgrupp på ena sidan. Jag har liksom inget... Jaha. Frågan är om jag behöver ha ett kök om vi nu ska göra en matsal istället. Eller är det ett kafeteria? Ja, det är det jag tänkte. Att då slipper vi ju göra det. Ja. Utan då kan vi liksom använda... Äter vi alltid på jobbet, menar du? Ja, det får vi göra. Nej, det ska ha... Jag behövde inte staket förresten, för jag kan ha det så här så länge. Kan jag. Satte vi inte upp någon skylt också vid vårt... Vad är för mig? Det gjorde vi kanske inte. Den vill jag laga. Nej, vi skulle ha någon häftig skyltsak eller någonting här uppe på taket. Ja, jag behöver ha 30 levlar. Tror du vi kan göra sådana miniblocks och skriva vårt namn med? Miniblocks? Ja, de där sågade. Mikroblocks. Ja, mikroblocks. Ja. Vart ska du skriva det, menar du? Nej, uppe på ovanför huvudentrén. Ja, så tänker du. För då borde du ju få plats. Vet du, jag går och lägger mig för jag vill inte vara ute och jobba när det är natt. Okej, det gör jag också. Doink. Jag sover på kontoret idag. Du är en fladdermus, det bara hänger dig i taket. Jag glömde stänga dörren. Så. It's a morning. Ja, it's a morning. Good morning everybody. Jag glömde bort att vi inte behöver göra det båda två. Mm. Men nu fick ni se att jag har en sovsäck om ni hade missat det. Nu ska vi se här. Jag ska ha en... Så, då ska vi se här nu hur jag ska göra. Det går ju... Inte att göra trappor av roadblocks, så vitt jag vet. Nej, jo, det gör det visst. Gör det det? Ja, om du använder carpenters block. Men, ja. Ja. Så ska vi ha... Men tror du det går med roadblocken? Ja, men de kommer säkert inte att springa snabbt på just trapporna, men man kan gå upp för dem i alla fall. Jag försöker planera lite hur vi ska... Du kan ju testa. Det ligger väl någon sån här roadblocks... Eller vad säger jag? Carpenter's stairs. Jag har inte använt dem än, så att jag har ju bara sett hur du har visat. Jag har inte testat själv. Okay. Men det borde ju finnas i den här kanske. Vi ser här. Carpenter's hatch. Nej. En, två, tre... Nej! Nej, varför gick inte det för? Då ligger det i någon sån här. Nej. De här som inte har flyttat än. Just de röda gick inte att använda för att färga. De är redan färgade. Man måste ha brun eller... Ska vi se. Big saker. Här har vi ju wedge slope. Är det de du tänkte på? Nej. Där är ju färdiga carpenters wedge slope. Ja, de som är snea. Ja. De kan du använda också. Ja. Ja. Jag ska se om det går. För att då blir det ju... Kan man inte ta bort färgen på de röda som redan är färgade? Fick jag kaffebönor? Fick jag? De går alltså inte att använda till någonting, de här. Det är blocket. De som redan är färgade. Den där kan jag använda. Nu ska vi se här. Hur bred ska vi ha vägen? Ska vi ha den tre block bred bara och sen sätta en lampa i mitten här och var? Jag får lägga ner det. Vad sa du för någonting? Ska vi ha den tre block tre block bred och sen en lampa i mitten vart femte block eller någonting? Ja, något sånt. Eller ett block som tre emellan och sen... Ja, någonting. Alltså, jag gör den tre bred i alla fall. Mm. Så, nu har vi... Åh, oh, jäklar ja! Du springer snabbare än du flyger. Garanterat. För att jag har tre stycken sådana carpenters wedge slope. Ja, om man inte har någon special... Så jag ska testa dem nu och så ska vi se här om jag kan... Ja då!
Du springer inte snabbt på slopes, men det blir samma i alla fall. Och då vill jag ta den där under också. Så. Ja, men då, ja. Det kommer ju bli skitsnyggt. Vi är de första som påbörjar en riktig stad här nu. Alltså med vägar och sådant. Härligt om de annat inne gör det under den här 1,5 veckan innan jag lägger ut detta avsnittet. Jag måste ju alltid vara lite före när jag spelar in. Ni vet, jag har inte så mycket tid, ni som undrar. Kan du inte lägga ut fler avsnitt? Alltså jag brukar säga det att i snitt så blir det att jag har ett par förmiddagar varannan vecka på mig att göra klipp för 2 veckor. Så blir det något ibland, men det är alltså generellt så ungefär. Vad heter den? Carpenter's Wedge Slope. Då ska det vara Carpenter's Block. Hade vi jättemycket här i byggsaker, så att då tar jag 2 stacks sådana och sen behövde vi pennar. Va, då har vi inte någonstans. Här har du städat lite. Det var duktigt av dig. Jag är Nu ska inte vi se. riktigt nöjd med de blocken jag hittar. Så, jag behöver nu göra mer. Sticks and stones can break my Oh, bones. de här är väl svåra att göra. Då behöver vi ha Tinker's Construct. Orkar vi inte göra för att bygga ett källartak. Det känns lite... Lite onödigt, ja. Ja. Men vad tror du om Vädret? smooth, Ja. ja, smooth whitestone? Ja, så du, som sagt, Ja. kör du så lita på det. Bara det är lite ljusare än vad vi har Ja. haft så är det ju helt okej. Där är ju definitivt ljusare. Jag lägger in reinforced locker i byggsaker också för det är lite möbler och Vet du sådant vad? ju. Jag ska ta och dra till Nether. Oh, nu blir det farligt på Skoffords klipp. Nu får ni genast hoppa över på hans kanal. Ska vi se här. Jag ska slänga så. in lite grejer av värde här. Egentligen skulle vi samlat ihop jättemånga från hela servern och bara byggt alla vägar direkt. Ja, det hade varit det bästa. Det hade varit kul. Jag har glömt bort vad det är jag håller på med. Jo, jag skulle göra sådana slopsaker. Så är man där. Då är det. De heter Så, nu har Carpent. jag. Där. Nu Då är är det det enda tre dyra jag har sorter. på mig är min efficiency. Vänta nu, hade inte vi gjort en sån här? Den kan jag visa. Ja, men inte, ja, det har jag nog visat, men jag har flyttat på den. Zboom. Go to. Så, titta där. Du hade någon sån här liten Oh, genväg. tack. Ja. Så, då Åh, lägger det här var snyggt. jag pinnar Nu jag har spoilar över. jag kanske någonting för någon, men det är, åh, det är Jyriga som har fixat. Oj! Han har gjort någonting häftigt här. Jag tycker det är lite kul Det att han måste man gå in på hans spelar kanal och med. kolla vad det är för någonting han har gjort egentligen. Men jag tror att han livestreamar det mest. Ja, okej. Då kan jag ju förklara här att han har träd som växer utanför sin ingång. Där han har gjort karvat ur statyer av sig själv i träet. Det måste jag ner och kolla på. Nu ska vi se här. Spadjäkel. Det där måste jag undersöka. Ja. Så gör jag. Men, oj, oj, oj. Så ska vi se här. Vet Då du är det vad en sak? bra. Det här kommer vara mycket fladderbattare var här då. Nu har du också börjat säga Ja, det blir så när du... det. Det smittar! Så, och ska vi, ja det gör jag så att det blir rätt här. Så. Så. Ska se, där är vi portalen. Då ska vi se vilket håll jag vill flyga åt. Det måste vuxit massa träd här som har brunnit ner i nedre. Min inspelning tänkte jag faktiskt pausa här, sen tänkte Ja, jag jag tänkte pausa. bygga lite väg och sen kör jag en stund Ja, till. jag tänkte pausa för 10 minuter sedan. Okej, ja. Nej, men då Jag har, pausar jag det här är mitt andra avsnitt. då. Nej, jag säger så här, paus! Ja, jag
jag har kört vidare här. Hur ska jag få upp dem där då? Det kommer jag aldrig hinna. Det var dumt. Du spelar in fortfarande? Ja, jag spelar in fortfarande. Alltså att du inte säger dumma saker om Nej, precis. Grisar eller något annat. Ja. Nej, för att jag gjorde så att jag la in en liten röst som sa att jag bröt avsnittet för att det var så långt. Jaha. Då får jag flera avsnitt på så sätt. Oj då. Jag kör 20 minuter, jag orkar inte köra halvtimme. Jag börjar på. Nu ska vi se här, då är det... Men då är det här lite bonus som inte dyker upp på din kanal. Mm. Där, röstmässigt. Röstmässigt, ja precis. Ja. Det. Jag måste verkligen akta mig för den där ändå, för att även fast jag är en sån här, vad heter de här? Blaze, så vet jag inte hur mycket jag tål utav... Tål de mer också, så rent skademässigt? Jag vet inte, de tål ju... Så får man mer... Eld och sånt tål du. Får man mer HP när du är något Nej, sådant? Nej, det tror jag inte. Nej, jag har ju lika många hjärtan. Mm. Jag har... min inventory är full. Och här är saker jag hade. Man ser ingenting när man är så. Wow. Nej, jag måste fan in och slänga av mig lite saker. Bra att sätta fingret på fel knapp. Jag tryckte på E istället för W. Så, var är han? Där han. Jag slänger in lite i övrigt kistan så länge. En snygg hatt här kanske. Så ja. Och mat har jag med mig, men den ligger inpackad i min väska. Det här är jättebra. Det är jätteförberett här. Jag lovar. Det känns jätteroligt att springa på vägen när det är lite väg och så lite inte väg, lite väg, lite inte väg. Det blir så här intervall intervallträning. Är det lava eller är det... Ja, kanske att det går att fånga upp den där. Oj, vad mörkt det var här. Jag måste plocka fram lite mat. Mm. Där. Och jag måste plocka fram lite faktor där. Och se vad det är som är mörkt här. Nu ska jag börja svänga vägen. Det blir intressant projekt. För att han ska... Han ska dit där. Nej. 39. Hur mycket glowstone behöver jag ha då? Det kommer inte ens vad jag skulle ha. Jo, jag skulle göra lampor. Vi ska ha de här road-sakerna också. Ja, det var de du skulle ha till där. Ja, inte bara. Okej, ja. Men... Så då går det åt en del. Där är ju de också. Det här var ingen bra ställe att hugga på för... Oh, hey, oh. Vi hugger på. Jag fladderbattar mig så jag kan sticka om det kommer något monster här när jag håller på att bygga. Så där, det där var en taktik som var bra. Så länge man har mark under sig så kan man hugga ner och låta dem falla också. Okej. Okay. Det var jobbigt att hugga. Det tar sån tid när man flyger. Mm. Sen är det att vi, just vid portalen så har ju alla varit och snott glowstone. Jaha, så alltså du måste in en bit. Du måste iväg. Ja. Jäklar, vilken fart man springer i. Så det är ju enormt. Det är synd att de inte glöder när de har fallit ner, för då ska man lättare se vart de ligger. Mm. Frågan är hur jag ska göra. Där är ju en slänt även när den går snett. Aj. Så jag måste kanske zigzagga den lite grann här. Kan jag tänka mig. Så att om jag gör så att jag bygger ut den. Här är någon som har byggt någonting. Är det en lavapump eller något kanske? Mm-hmm. Men det var en stor tok med glowstone. Tänker jag sno lite av. Nu börjar jag höra monster så att nu är det dags in och sova innan jag bygger vidare. Då kan jag inte vara en fladdermus, utan då får jag vara Sweda 75. Nej, du kan sova som fladdermus.
Kan man det? Det är fixat. Oj, nu satte jag ett... Jag vet inte. Jag placerade ett dirtblock i eller på eller under min... Nej, det är ju som Carpenters säng. Jag Ja, gjorde om just det. den, till dirt. Ja, det har jag gjort en gång. Ja, nu har jag en dirt-säng. Men slår du sönder sängen så kan du byta Bygga om ut. den, ja. Ja. Ja, men det var... Nej, jag har en glassäng, ja. Du har en glassäng. Sover man bra i en sådan? Ja, så länge du har bra dyna så. Okej. Eller madrass heter det. Nu kom jag på en sak, att vägen ska man ju egentligen bygga ner i marken. Det har jag inte gjort Aha, har du byggt den riktigt. uppe på? Men bygg en liten kant upp till den då. Jord hög upp där. Ja, jag får sätta ut Eller lite... du kan ju göra lite olika på olika ställen kanske också. Ja, men jag har inte kommit ut så långt så att Okej. det är jättesvårt, utan jag kan göra det ganska så lätt här och fixa till. Så. Ner med det, fladdrabatt. Oh, det börjar bli... Oj, oj, oj. Nu högg jag sönder mer saker än jag tänkte. Det börjar bli lite jobbigt att se den här röken som är utav... Blazen heter det. Aha. Så att jag ska se hur mycket jag har här. Jag har två, nästan tre stackar. Oj. Hur mycket gick det åt till varje sån där roadlight? I en lampa. En lampa eller en... En lampa per light. Road heter det. Nej, jag satte en för mycket. Hur går den lättast med Nej, men pickaxe? vänta nu. Inverted ska du ha. Då Ja, behöver du inte nej, ha men någon alls. du ser ju... Du lägger bara... Jo, roadlight och sen inverterar man den så. Ja, just det. Så att då behöver man ha... Där. Ett glowstone-block och fyra redstone kring den. Så då har jag alltså 16, 32. Vänta nu, jag har ju... Varför är det ingen som har sagt något? Jag har ju en silktouch-spade, det går ju att använda den. Jag börjar undra om du vet vad du håller på med. Nej, det undrar jag också. Slänga in lite grejer här så länge. Alltså det är något ställe vägen kommer att gå ovanför marken, men det får vi ju tåla. För att han kan inte komma ner förrän här kan den komma ner. Då gör jag detta som Swedak hellre. Det är mycket lättare att bygga faktiskt som sig själv. Ja, jag tycker också det när man är rätt höjd liksom. Måste nog spara lite glowstone här. Så ska vi ha en... Nej! Där ska ju vara... Oj, vad är det här för något? Det är en hive. Oh, jag ska nog vara väldigt försiktig med den där. Det finns en hive-block. Jag vet inte riktigt hur det fungerar, men jag tror att det kommer väldigt stora getingar och grejer ur den. Oj. Och många skulle jag gissa. Sådana vill vi inte ha. Nej. Skulle haft Så. efficiency på den här också. Så. Nej. Inte upp och ner nu, den lilla korv. Jag tror det var mark under här, va? Jag vet inte om det är slöseri. Nej, det är inte slöseri att ta. Det blir ju snyggare att ta roadblock på. Han går som när det är en trappa, gör han. Och man ser outline av blocken också, så att det... Ah, den är jag tar skada, det låter så hårt. Okej, nu är jag med på det. Jag glömde jag bort att man låter klonk, klonk, typ. Jaha. Det är som Blaze när man tar skada. Det här går ju strålande dåligt. Ja,
Nej, men jag tror att det får räcka för mig, det här avsnittet. Mm. Så tack att ni har tittat, så hörs vi en annan gång. Hej då! Thank you.